Hur fyller man i ett årsmötesprotokoll? Först ska ni skriva namnet på er förening, datum och plats. Vilka är här nu? Skriv namnen på de personer som medverkar under mötet. En av er ska hälsa alla välkomna och öppna mötet. Välj ut er mötesordförande. Det är den personen som leder mötet och ser till att alla får chans att prata. Ni behöver även välja ut en person som ska vara er mötessekreterare som ser till att det här pappret fylls i. Och ni behöver ha en protokolljusterare som läser igenom det ni har skrivit ner och ser till att allt stämmer. Fyll i vilket datum inbjudan till det här mötet skickades ut. Om alla håller med om att det var då ni bestämde att ni skulle ha det här mötet idag, godkänner ni det i rutan. Gå igenom dagordningen. Skriv namnet på den personen som vill berätta för föreningen vad ni har gjort under förra året. Ni kan även skicka med verksamhetsberättelsen som en bilaga i protokollet. Vem ska ansvara för att gå igenom föreningens ekonomi under mötet? Hur mycket pengar har ni gjort av med under förra året och hur mycket pengar har ni fått in? Revisorn går igenom revisionsberättelsen. Om styrelsen har skött sig och inte brutit mot reglerna, kryssar ni den vänstra rutan, annars den högra. Om era medlemmar har skickat in några förslag via mail, då skriver ni ner det här. Styrelsen kanske har några förslag. Till exempel, ni kanske vill byta namn. Skriv ner den summan era medlemmar ska betala i medlemsavgift. Om ni bestämmer att inte ha en medlemsavgift, är det okej. Diskutera tillsammans vad ni ska göra under nya året. Gör en verksamhetsplan och skicka med den som en bilaga i protokollet. Gå igenom er budget för nästa år. Nu ska ni välja ut er styrelse för kommande året. Ni behöver en ordförande som kommer vara er ledare. Ni behöver en sekreterare som tar hand om papper. Och även en kassör som tar hand om ekonomin. Välj en eller två personer som ska vara föreningens firmatecknare. Det är den personen som ansvarar för bankärenden. Ni kan välja om firmatecknarna ska skriva under var för sig eller gemensamt. Vem ska vara er revisor och se till att styrelsen sköter sig? Kom ihåg att revisorn får inte sitta i styrelsen. Välj ut valberedningen. Det är personer som ska ta fram kandidater till nästa års styrelse. Välj ut de personer som ska representera er förening under distriktsstämman. Nu är protokollet snart klart, men först ska det avslutas av mötesordförande och sen skrivas under av mötesordförande, mötessekreterare och justerare.